Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Det blir en välkomna till en ny dag på min YouTube-kanal. Ingen god morgon video, välkomna till en ny dag på min YouTube-kanal. Men jag önskar er att ni får en riktigt bra dag. Och hoppas ni har sovit gott, jag har gjort det som vanligt. Sovit gott. Och jag hoppas att ni också har gjort. Ja, nu måste jag gå förberedande, jag har försovit mig lite. Alltså för jag tänker inte missa bussen ut för att komma verkligen för sent. Ja, men vi ses senare idag då. Hej då.